Disney Junior presenterar Dr. McStuffins magiskt ögonblick. Doktorn tränar sitt team på sjukhuset till att ge briljanta diagnoser. Ha tid och tålamod här, när någon ska undersökas. Tro inte ni har ett svar direkt, nej nej. Symptomen är viktiga här, småningom löser ni det. Observera, fråga vad mer. Att gå till botten med problemet, det tar lång tid. Så var uppmärksam och skriv ner. Ja, allt är viktigt av det du ser. Här ställer vi diagnoser. O-diagnoser. Här ställer vi diagnoser. Åh, jag måste iväg och operera. Ni kan väl passa på att ta en paus, så tränar vi mer sen. Vi kanske ska gå till Persikans teplats. En kopp te kanske gör oss bättre. Kanske du. Åh, ursäkta mig. Men Persika, hur är det? Jag... bara hostar. Hörrni, det är något som inte är bra med Persika. Vi ska bli läkare, så vi måste ställa en diagnos. Varför? Tänk efter vad doktorn har lärt oss. Vi måste ställa bra frågor och leta efter symptom. Har du några fler symptom än hostan? Det retar väldigt mycket i halsen. Men hur länge har det varit så här? Ända sedan Gloria Gorilla var här. Jag minns det. Hon sa att hon ville varva ner med lite te. Efter att hon byggt sandslott på sandlådestranden. Gloria var helt täckt av sand när hon kom till sjukhuset. Tänk om sanden från Glorias häls har hamnat i Persikas häls. Och så får den henne att hosta. Kan du gapa och säga ah? Ah. Japp, det ser ut som att du har sand på tungan. Vet du vad? Nu har vi en diagnos. Du har råkat ut för ret i halsen, host i hosta. Vad ska jag göra nu? Här, det här vattnet kan nog få bort en del av sanden. Hur känns det? Det känns mycket bättre. Bra! Men nu går vi till doktorn. När hon har opererat klart kan hon undersöka dig. Ni ställde helt rätt diagnos. Ja! Persika, skölj halsen med mera vatten. Då borde den sista sanden försvinna. Tack, doktorn. Nu känns det verkligen mycket bättre. Och tack alla tre. Jag hade inte vetat vad jag skulle göra om ni inte hade ställt diagnosen. Kramdags! Doktorn lyssnade och lärde. Och nu är de på god väg att lära sig allt om medicin. Håll utkik efter ännu fler magiska ögonblick. Och du kan se Dr. McStuffins på Disney Junior.